och varmt välkommen till kväll nummer 2 av konserter på pop- och rocklinjen här på Musikhögskolan i Malmö. För er som har missat kväll 1 så finns den här på kanalen också, så det är bara att klicka in och kolla på den. Detta är alltså en livestreamad konsert med ensembler bestående av lärarstudenter på pop- och rocklinjen, helt enkelt. Och varmt, varmt välkommen. Och jag hoppas att ni får en jättetrevlig stund med fantastisk livemusik. Jag heter Victoria Glans. Jag går årskurs 5 på pop- och rocklinjen. Jag är också studentambassadör det här läsåret. Och jag kommer leda er under kvällen, men jag kommer också intervjua en ensemblemedlem i varje ensemble. Och det ska bli hur kul som helst. Ikväll kommer det alltså bjudas på 3 olika ensembler med helt olika projekt. Och jag tänker att vi sätter igång direkt med kvällens första ensemble. Det är en ensemble som ska spela musik av Dua Lipa och jag välkomnar ingen mindre än Hedda som ska sjunga. Välkommen Hedda! Tack! Hur mår du? Jag mår bra! Ja, vad bra! Ja. Är du taggad? Ja, jättetaggad. Du ser jättetaggad ut. Ja, jag tycker det ska bli kul. Ja, vad bra. Men ni ska spela Dua Lipa. Precis. Hur kom ni på att ni ville spela det? Ja, men jag och basisten Daisy, vi har pratat mycket om Dua Lipa och lyssnat mycket på Dua Lipa. Och så pratade vi lite och så kände vi att det skulle vara så kul att göra något väldigt poppigt projekt. Så då bestämde vi oss för att slänga ihop en Dua Lipa. Och alla var taggade. Ja, kul. Verkligen. Ja. Men du har ju sagt att det här projektet, eller Dua Lipa överlag, är ganska modern pop. Om man ska tänka i liksom genre. Men också med lite äldre musikinslag. Kan du inte berätta lite vad du tänker där? Ja, jag tänker på en typisk grej som är att istället för bara använda syntbas i produktionerna så är det väldigt mycket elbas också. Som det byggs på, mycket drum and bass groove. Så att det är jätteroligt. Fy vad nice. Ja. Drum and bass. Bra. Drum and bass kan man också säga om man vill. Men det här projektet då, när det är mycket prodd, en proddad musik. Hur bestämmer man om man ska köra liksom tracks och hela den biten? Eller om man ska köra live? Hur liksom kom ni fram till det? Ja, alltså det har faktiskt varit en liten så här, alltså vägskiljare. Så att vi bestämde oss faktiskt för att köra vissa väldigt, väldigt proddade och liksom försöka efterlikna så mycket som möjligt. Men jämfört med vissa låtar så vi kände som att nej, men nu gör vi något helt annat för att se vad som händer då. Just för att vi vill ändå göra det till vår musik. Kul! Ja. Och sen, du sjunger ju nu i det här bandet. Du spelar annars gitarr också i andra ensembler som du har haft. Men både du och jag gillar ju ganska mycket att liksom ha lite mer ansvar, vara lite kapellmästare och liksom ta den rollen i en ensemble. Men då tänker jag så här, för de som kanske vill börja ta den rollen som ändå är spelande i en ensemble i ett band. Vad tycker du man ska tänka på om man liksom ska börja ta sig in där? Hur gör man för att gå från bara medlem till lite mer ledande? Ja, alltså som sångare kan ju det vara lite speciellt. Att vara, för att som sångare så är man ju inte med i bandet på exakt samma vis som när man lirar. Eller jag känner i alla fall väldigt stor skillnad där. Men som sångare tänker jag då att för mig har det varit viktigt när jag inte spelar gitarr och bara sjunger att jag ändå känner att jag har stenkoll på liksom form och ackord och andras insatser. Vilket gör att jag känner mig mycket mer delaktig. Och då gör det att man lättare kan få lite så här, man kan få lite mer arrangeringsidéer. Vad roligt. Ja. Jättebra tips tycker jag. Tack så jättemycket för att jag fick prata med dig och du får gå och göra dig redo för att göra en konsert. Det ska bli jätteroligt att lyssna på. Så taggad. Ja, jag är jätteglad över att säga varsågoda till kvällens första ensemble, musik av Dua Lipa. Varsågoda. Somewhere in the middle, I think I lied a little. I said if we took it there, I wasn't gonna change, but that went out the window. Yeah, gonna break, gonna break. I know that I seem a little stressed out, but you're here now and you're turning me on. Wanna feel a different kind of tension? Yeah, you guessed it. The kind that's fun. Hate it when you leave me unattended, 'cause I miss ya and I need your love. When my mind is running wild, could you help me slow it down? Put my mind at ease. Pretty please. I
exactly how I want me. Yeah. Underneath your body. Yeah. If we take it further, I swear I ain't gonna break. So baby, come try me. Baby, come find me. Baby, don't wind me up. I know that I seem a little stressed out, but you can now, and you're turning me on. I wanna feel a different kind of tension. Yeah, you guessed it. The kind that's fun. Hate it when you leave me unattended, 'cause I miss ya and I need your love. When my mind is running wild, would you help me slow it down? Put my mind at ease. Pretty please, I need your hands on me. Sweet relief. Pretty, put my mind at ease. Jiggle down my spine. Oh, you look so pretty, please. Every single night I need your hands on me. When your kiss is kind, oh, you give me sweet relief. Made me feel so pretty. Would you help me out, please? And I need your love. When my mind is running wild, would you help me slow it down? Put my mind at ease. Trickle down my spine. Oh, you give me pretty, please. Every single night I need your hands on me. When your kiss is kind, oh, you give me sweet relief. Made me feel so pretty. Would you help me out, please? Wanna see me? Did a full 180, crazy, thinking about the way I was. Did the heartbreak change me? Maybe, but look at where I ended up. I'm a bit already, so moved on. It's scary. I'm not where you left me at all. With somebody, if you wanna believe that anything could stop me, don't show up, don't come out, don't stop caring about me now. Walk away, you know how. Don't stop caring about me now. Aren't you the hurt me with the word goodbye? Though it took some time to survive you, I'm better on the other side. I'm all good already, so moved on. It's scary. I'm not where you left me at all. So if you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe that anything could stop me, don't show up, don't come out, don't stop caring about me now. Walk away, you know how. Don't stop caring about me now, babe. Don't show up, don't show up, don't show up, don't come out. Anything could stop me. Don't show up, don't show up, don't come out, don't come out, don't stop caring about me now, about me now. Walk away, walk away, don't.
Yeah, let's get to the point here. You love to disappoint me, don't you? You tell me what I want, but ain't no follow through. But if you only knew me like you know my body, baby, then I think maybe we could probably see this through. 'Cause I've been thinking it'd be better if we didn't know each other. Then you go and make me feel okay. You got me thinking it'd be better if we didn't stay together. Then you put your hands upon my waist. Dedicate this verse to all the good pipe and the moonlight and the long nights when we did everything and we talk it through. That's what we do, yeah. You always let me down, boy, but when you're going down I get so. Don't know if I could find someone who do me like you do. 'Cause I've been thinking it'd be better if we didn't know each other. Then you go and make me feel okay, yeah. Got me thinking it'd be better if we didn't stay together. Then you put your hands upon my waist. You got me saying blah, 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 blah. Messing with my head, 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 head. We drive each other mad, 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 mad. But baby, that's what makes us good in bed. Please, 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 please. Come take it out on me, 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 me. I know it's really bad, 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 bad. But baby, that's what makes us good in bed. Bad. We drive each other mad. It might be kinda sad, but baby, that's what makes us good in bed. It's bad. We drive each other mad. It might be kinda sad, but baby, that's what makes us good in bed. Us written in the stars. We can go wherever, so let's do it now. And maybe, baby, nothing's ever, ever too far. Glitter in the sky, glitter in the eyes, shining just the way we are. I feel like we're forever every time we get together. But whatever, let's get lost on Mars. You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating. The Milky Way is renegading. Yeah, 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 yeah. I got you, moonlight, you're my starlight, I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You can.
Second nature to walk home before the sun goes down and put your keys between your knuckles when there's boys around. Isn't it funny how we laugh it off to hide our fear when there's nothing funny here? I'm sure if there is something I can find the words to say, I know that there will be a man around to save the day. Isn't it funny how we laugh it off to hide our fear? Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. And girls will be women. Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. And girls will be women. Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. And girls will be women. Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. And girls will be women. When will we stop saying things? 'Cause they're all listening, no. The kids ain't alright. Oh, 'cause they do what they see, and it's all on TV, oh. The kids ain't alright. Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. And girls will be women. Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. And girls will be women. Oh, the kids ain't all right. Oh, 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 oh. The kids ain't all right. Got me losing all my cool.
Control of what I do, and my love makes you brand new. We got the heat and the thrill, gives you more than any pill. We're never running out of juice when it's only me and you. Har det blivit dags för mig att få prata med en ytterligare ensemblemedlem ur den andra ensemblen för kvällen. Och det är ingen mindre än August, så jag säger välkommen till dig. Hej! Tack så mycket. Hej. Hur mår du? Jag mår jättebra. Ja, är du taggad? Jag är sjukt taggad. Ja. Vad ska ni spela ikväll? Vi ska spela Sting och lite polis. Det blir lite polis också. Mm. Vad kul. Lite blandat så. Ja. Ja. Men jag tänkte att vi ska snacka lite om er ensemble och ett projekt nu. Ja. Och jag bara tänkte börja med att fråga, för varje ensemble har ju en lärare. Och jag funderar lite, vad tycker du liksom er lärare har haft för funktion i er ensemble? Det var Pelle då, ja. Pelle Holmberg, som kom med förslaget att köra Sting.
Så han slängde ut en liten fråga. Ja. Och så han frågade, han grabbar tag med mig i kordon liksom. Ja. Så bara, ska vi köra sting? Ja, jag är på. Fy, och sen kul. Plockar vi ihop lite annat. Folk, ja. Liksom. Och sen när ni har haft era lektioner eller ensemblepass, vad har liksom han kunnat tillföra där, tycker du? Ja, men det har varit väldigt skönt, för han har känts som en, både som en lärare men också en till musiker, ja. I rummet, typ, som kan säga lite grejer med trummorna, lite med gitarren, lite med sången så. Just det, så det lyssna varit, lite på detaljer, ja, så. En av oss liksom, ja. Det har varit skönt. Det var skönt att kunna få ha den hjälpen liksom, lite utifrån så. Just. Men okej, okay, er ensemble då, nu när du går årskurs 2, så du är lite mitt inne i det här blocket. Precis. Jag har sagt det tidigare att ensembleverksamheten är lite årsöverskridande mellan årskurs 1 och årskurs 3. Men nu när du går liksom i mitten så får du har ju koll liksom lite på hur det fungerar nu. Och jag tänker på att ju mer man är i det, desto mer bekväm blir man väl kanske både för sig själv men också att man lär känna sina kompisar eller sina medmusiker lite, ja, bättre. Verkligen. Hur mycket tycker du liksom att gruppdynamiken i en ensemble spelar roll? Alltså, ja, det gör, för min del så tycker jag det gör jättemycket. Mm. För att man känner liksom de man spelar med och man kan liksom, man kan säga mer grejer som man vet att de kommer ta på ett visst sätt och så. Mm. Vi har varit väldigt så här, öppna i vår grupp. Denna grejen där, hade du kunnat göra så här istället? Alltså, prova mycket. Och det tar man inte så personligt då, utan det är bara, man vill få det så bra som möjligt. Ja. Så. Känner du att det påverkar också resultatet på något sätt i musiken? Att man kan får det ännu bättre för att man känner varandra också och vet lite hur man funkar. Verkligen. På det sättet. Ja, det känns som att det är lite så vi har jobbat. Att vi har lyssnat in låtarna, lärt oss dem och sen har vi experimenterat lite. Sen har vi tagit lite live-versioner och så vi har liksom jobbat fram det tillsammans på ett sätt. Så det har varit lite kul. Vad kul. Mm. Och just ensembleverksamheten på Poprock är ju inte bara de här längre projekten. Som nej, är kanske det. Runt 6 lektioner sådär. Utan det finns ju också kortare projekt. Mm. Vad tycker du är liksom bra med dem och de längre om du får liksom se båda två? Vad tillför dem? Ja, men det är jättekul att ha de här längre för då kan man vara med samma grupp en längre period och liksom bygga den här relationen. Och sen de här korttiderna som heter är ju, de är under en dag kanske eller bara några timmar. Mm. Och då kommer man i en helt ny grupp och får göra bland annat så här, man arbetar med producentlinjen, skriver låtar eller med folkarna och folkrockprojekt. Ah. Så väldigt många olika projekt. Sätts på prov lite också kanske bara eftersom det är så kort tid. Det man intensivt liksom bara, nu gör vi det här. Och sen ett uppspel som man får visa det man har jobbat med. Så det är väldigt roligt också. Kul. Väldigt olika med ensembleprojektet och kort tid. Vad roligt. Ja. Nej, men det ska bli jättekul att lyssna på er. Tack så jättemycket för att jag fick prata med dig. Tack själv. Nu får du gå, jag är redo för din konsert. Tack. Ja. Kära publik, det är nu dags för en till konsert och jag säger varsågoda till Sting Ensemble. Seven days was all she wrote, a kind of ultimatum note she gave to me. She gave to me. When I thought to feel that clear, it seems another suit appeared to challenge me. Woe is me. And though I hate to make a choice, my options are decreasing mostly rapidly. Well, we'll see. And I don't think she bluffed this time. I really have to make her mine. It's plain to see. It's him or me. Monday, I could wait till Tuesday if I make up my mind. Wednesday would be fine. First face on my mind. Friday, give me time. Wait, but Sunday be too late. The fact that he's over 6'10" might instill fear in other men, but not in me. The mighty flea. Ask if I am a mouse or man. A mirror squeezed and away I ran. He'll murder me in time for his tea.
Does it bother me at all? My rival is Neanderthal. It makes me think, perhaps I need a drink. IQ is no problem here. We won't be playing Scrabble for the hands I fear. I need that beer. Monday, I could wait till Tuesday if I make up my mind. Wednesday would be fine. Thursday's on my mind. Friday, give me time. Saturday could wait, but Sunday be too late. Quickly go. The fact remains, I love her so. 7 days, so many ways, but I can run away. I can run away. Tuesday, if I make up my mind, Wednesday would be fine. Thursday's on my mind. Friday, give me time. Saturday could wait, but Sunday be too late. Yeah, Sunday be too late. Do I have to tell a story of a thousand rainy days since we first met? Oh, it's a big enough umbrella, but it's always been an answer getting wet. Mina damer och herrar, på keys, Jonathan Sjöberg. På trummor, Oliver Svanhall. På bas, Love Rosenback. På gitarr, Timmy Flygare. Mitt namn är August Rauer och här kommer If I Ever Lose My Faith in You. There'll be nothing left for me.
Can you say that you're not responsible? What does it have to do with me? What is my reaction? What should it be? Confronted by this latest atrocity, driven to tears, driven to tears, driven to tears. Face in my hands, shame wills in my throat.
comfortable existence reduced to a shallow, meaningless party. Seems like when some innocent die, all we can offer them is some pages of magazine. Too many cameras, not enough food, 'cause this is what we've seen. Driven to tears, driven to tears, driven to tears. Seems to get through. What's to become of our world, and who knows what to do? Driven to tears, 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 driven to tears. To tell her of the feelings I have for her in my heart. Every time that I come near her, I just lose my nervous after from the start. And every little thing she does is magic. Everything that you just tells me on, even though my life before was tragic. Have to tell the story of a thousand rainy days since we first met. It's a big enough umbrella, but it's always me that ends up getting wet. And every little thing she does is magic. Everything that you just turns me on. Even though my life before goes on. I resolve to call her up a thousand times a day and ask her if she'll marry me in some old-fashioned way. But my silent fear sets with me long before I reach the phone, long before my tongue has tripped me. Must I always be alone? And every little thing she does is magic. Everything that you just turns me on. Even though my life before was tragic, now my love for her goes on. Every little thing she does is magic. Everything that you just turns me on. Even though my life before was tragic, now my love for her goes on. Every little thing she does is
makes me somebody of the kids. Deliver me from evil, save me from this wickedness. Not into temptation, not to cliffs of fall, into revelation and lessons for us all. She walked into the room at the arm of my best friend. I knew whatever happened, a friendship would end. A chemical reaction, desire at first sight, mystical attraction, and turn out all my lights. The minute I saw her face, the second I caught her eye, the minute I touched her flame, I knew it would never die. The minute I saw her face, the second I caught her eye, the minute I touched her flame, I knew it would never die. My flesh was all too willing, my spirit got was weak. I was deadly certain, the thoughts from me were kind. A switchblade in his pocket, and murder on his mind. And blessed Saint Teresa, the whole of Babylon, Madonna and my mother, I'm rolling to one. You got to understand me, I'm not a piece of wood. Francis of Assisi could never be this good. The minute I saw her face, the second I caught her eye, the minute I touched her flame, I knew it would never die. The minute I saw her face, the second I caught her eye, the minute I touched her flame, I knew it would never die. Tack så hemskt mycket för oss! Hörrni, det blir dags för kvällens sista konsert, och det är också den sista konserten för de här två kvällarna.
Så glöm inte att kolla in det förra klippet också med de andra fyra konserterna som var igår. Jag ska nu få prata lite med Betty som är en av två sångare i den sista ensemblen. Och välkommen Betty. Tack. Hur mår du? Tack så mycket. Jag mår bra. Aha. Är du taggad? Ja, det ska bli jättekul. Verkligen. Fy vad roligt. Ja. Jag är också jättetaggad att få höra er. Härligt. Mm. Jag tänkte bara fråga, för jag har hört att den här musiken som ni spelar, ska vi börja med att säga vad det är för någon kanske? Ja, vi ska köra Becca Stevens. Mm. Mm. Vad kul. Ja. Ja, men jag har hört tidigare att att ni känner i ensemblen att den här musiken liksom var ganska ny. Precis. För många. Ja. Kan du inte berätta lite om hur det mottogs? Ja, alltså det var ju Almas då. Eran lärare. Ja, precis. Mm. Våran lärare som gav det här förslaget då. Ville gärna utmana oss. Mm. Men också musik som är lite nära också. Alltså, det är ju en låt också som är lite av en rockkaraktär. Just det. Som vi har kört tidigare. Mm. Vår grupp tog emot det på ett bra sätt. Ja. Vi var nyfikna, vi ville liksom köra något nytt och bli utmanande. Så. Fy vad kul! Ja. Men Becca Stevens, vad är det för typ av musik? Ja, alltså, hon rör sig ju mellan olika genrer. Mm. Så det är folk, och det är jazz, och det är pop. Så det är lite blandat, det är liksom ingen... Liksom, nej. Inte en genre, nej, utan rör sig mellan multimusiker och instrumentist. Vad roligt. Ja. Kul att få testa lite olika. Verkligen. Även om det är i en konsert. Liksom. Ja, men som jag sa så är du ju en av två sångare i just den här ensemblen. Vilka fördelar finns med att vara två på lead-sång? Ja, men det är väl det här att man har någon att bolla med. Alltså som har samma instrument. Att man kan få lite tips av varandra om hur ska vi tänka här i den här låten. Eller när det gäller liksom hur vi ska presentera låtarna. Eller vi ska tänka på vad låtarna handlar om, så kan man bolla med någon. Det är väldigt skönt, tycker jag. Så. Och du har gjort lite olika, både varit liksom lead själv och även varit med liksom någon annan. Så det är kul att få, liksom, tänka mig. Ja, verkligen. Båda. Ja. Och så tänker jag, du går ju i årskurs 2. Yes. Och som jag sagt tidigare så är ju ensemble liksom över årskurserna, årskurs 1-3. Mm. Men nu när du är liksom mitt i det, vad tar du med dig från själva ensemblespelandet och liksom allt du har varit med om? Liksom. Vad har varit kul? Mm. Alltså, jag tar med mig det här med att våga testa något nytt. Liksom att det också kan bli bra. Och att man kan utmanas i det. Det behöver inte bara vara läskigt. Nej. Liksom, så. Nej. Så det är väl det jag tar med mig. Är det någon ensemble du känner varit så lite extra roligt som du har fått vara med i? Ja, alltså det är den här ensemblen som jag tyckte varit jätterolig att vara med i. Sen, alltså, jag har ju varit med i två andra. Just det. Eller tre andra, det var ju Earth, Wind & Fire som du också var med på. Ja. Det var ju jättekul också. Kul. Det var så... Det jag tycker om är att det liksom, man satsar väldigt mycket här på ensemblen. Man har väldigt stora produktioner och just med Earth, Wind & Fire så var det väldigt roligt att få göra något stort. Fullt blås och liksom kör och allt. Liksom. Ja. Så det var jättekul. Jag ser jättemycket fram emot att få lyssna på er. Mm. Och det var jättekul att få prata med dig lite grann. Tack. Lycka till, om man nu får säga lycka till. Ja. Men det gör vi ändå. Ja. Lycka till och tack Betty. Tack. Ja, det är alltså dags för sista ensemblen. Och innan jag säger varsågoda så vill jag passa på att tacka några speciella människor som har gjort den här och förra kvällen också möjlig. Och det är såklart alla musiker och studenter, det är alla ensemblelärare, det är Paul Sushanek på ljud, det är Leif Johansson och Michelle Thomas på bild. Och jag vill tacka för mig själv och för att jag har fått äran att leda er och få vara med och lyssna på så här fantastiska konserter och vara med om så här roliga kvällar. Det är jättetacksamt för mig. Men då så säger vi plats på scen för sista ensemblen. Och ta hand om er där ute. Och tack så jättemycket för att ni har lyssnat. Och jag hoppas att ni kommer tillbaka när vi kan ses på plats igen. Varsågoda till Becca Stevens ensemblen. Gone away, my lover came to me, and we lay in rooms unfamiliar, but until now, oh, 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 oh. Until now. Oh.
until now. Will you say to them, when I'm gone, I loved your son for his sturdy arms, we both learned to crave. Listen, there's a storm coming in. You can feel it in the breeze, the way it's quiet and then moves like a current pulling, pushing, it's almost here. Take note, there's a change happening. You can see it in the sky, the way it's darkening. Let you see, it's starting. Brace yourself, there's a fight to be had. But it's not the kind you win with your fists or your mouth. It's one inside you, it's one with the strength. Whoa-oh, take the strength of your heart. Something strange is going with on. The strength of your heart. There's a pressure on your chest. With coming the strength from the of your heart. Making it hard to breathe. With the strength no matter, of your heart. Breathe anyway. It's alright. Choose it when you are ready to.
lose this once. It's between you and you. Declare it done when you decide to. Listen, there's a storm coming in. You can feel it in the breeze, the way it's quiet and then moves like a current pulling, pushing. It's almost here. It's all right. You can Hejsan! De här låtarna som vi precis körde var Each Coming Night och You Can Fight. Och då av artisten och låtskrivaren Becca Stevens. Becca Stevens då. Lite kort om henne. En genrebredd artist som tar influenser i sin sitt musikskapande ifrån indie rock, folkmusik, jazz och kammarpop. Ja. Så det är då ett Becca Stevens projekt som vi har hållit på med denna våren. Och vi är... Precis. Ja. Och vi som framför detta är Sanna Olsson på keys. Alma Sebio på percussion och kör. Wilhelm Linneby på trummor. Anton Åkesson på bas. Anton Atley på gitarr. Och bredvid mig är Oskar Jonsson som sjunger och spelar gitarr. Och jag heter Betty Sorafell. Tack. Nu fortsätter vi vidare med en låt som heter Regina. Carved hard in a dark wood tree, found a song in everything, nothing to lose and nothing to gain, barefoot dancing in the pouring rain. Oh no, Regina, won't you come back home? Done a dirty proud, made my mama shine. Found beauty in the night through a child's eyes. Lit up life like a firefly. Never known that that fire could die. Regina, won't you come back home? Regina, won't you come back home? She lost her way.
She can't get it by. It's the wanderer who finds her soul. And Lord only knows you had a long road. Regina, won't you come back home? Oh, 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 oh. Regina, won't you come back home? Oh, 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 oh. She loved the man and he let her down. We gave up. She took a name for a crown. She knew a girl to live out loud. But she don't never come around no more. Regina, won't you come back home? But now she don't. What happened? Little what girl happened? Dreams. What happened? All turned what to stone. What happened? Spent her what day happened? On the telephone. Say no, no, no. She lost her way along the wandering path. She can't get it back. She can't. Try to understand them. Modern paintings are like women. You never enjoy them if you try to understand them. Modern paintings are like women. You never enjoy them if you try to understand them. I wear pockets and trousers, so by the way, I do not wear a rose. My rose is my own, I'll buy them down there. I just kill the taste for me. I want it all and I want it now. I want it all and I want it now. I want it all and I want it now. I want it all. Try to understand them. Modern paintings are like women. You never enjoy them if you try to understand them.
Tack så mycket. Det var en låt som heter Mercury. Och det är lite intressant med den låten, för den baseras faktiskt på en massa uttalanden som Freddie Mercury har gjort. Så det var som så att Becca Stevens samlade ihop en massa uttalanden då från intervjuer med Freddie Mercury. Och sen så blev det låttexten. Ja. Och nu så har vi kommit fram till våran sista låt. Och den heter Venus. Ariadne is after me, hungry for my harmony. Upon my sanity, but cowers at the sight of love. So rise above, like Venus rose from water, from water. She rose from water, from water. Yeah, we are knees lost away, and the maze she made to toy with me. Where she's still toiling after me, but the beast can't have what she. Venus rose.